Hejsan allihopa! Den här haul-videon kommer att handla om kläder. Om ni... om du prenumererar på mina YouTube-videoklipp så ser du att det är liksom typ tre videos uppe. Och det är bara för att jag har olika kategorier. Så den här kategorin är, kläder. Så jag var inne på H&M med mamma häromdagen. Och de här köpte jag idag, men liksom jag provade dem då. Och de har en H&M har fått in sin fall collection, sin höstkollektion. Och där har de helt galet jeans för 100 spänn. Inte på rea, ingenting. Alltså deras nya kollektion, de har jeans för 100 spänn. Det finns andra jeans också som kostar 199, men de här kostar 99. Och det här är typ så här lågmidjade jeans, ganska lågmidjade jeans. Ganska fin färg, lite stretch. Och de sitter ganska bra tycker jag. Och det är stuprör, så det är liksom, det är inget nytt konstigt mode, utan det är liksom, det är basic jeans, sådana jeans som man ska ha. Och de kostar så lite, alltså jag blev helt till mig när jag såg dem. Jag blev helt såhär, ha, okej. Och sen köpte jag ett par svarta jeans, också 99 spänn. Också liksom så, bara för att liksom, alltså man måste ha jeans. Och det, de har så bra, de sitter så bra på alla. Så varje gång jag har gått till H&M så har just de här jeansen varit slutsålda, för att de passar bra på olika kroppstyper. Så gå och kolla om du har möjlighet. Gå och kolla, gå och liksom sök de jeansen. Sen köpte jag på H&M ett basic linne, eller jag vet inte ens varför jag visar upp det, men jag köpte ett svart, jag köpte ett vitt och jag köpte ett par leggings för 200 spänn. De här tjockare som kommer in på vintern, som de alltid har, men det är bara så här basplagg. Sen köpte jag den här från H&M. Och det är en tröja, alltså om jag breder ut den här så att säga, så ser ni hur det ser ut, den är liksom fyrkantig och typ så här konstig. Men grejen är, man ska ju ha den så. Så liksom den kommer ju hänga på kroppen så att säga. Den ser mycket bra, bättre ut på än vad den gör när man ser den liksom så. Men det är fint. Och de kostar 199 kronor. Och det är liksom höstig, ganska så höstig färg. Så jag tänkte att det skulle passa bra nu. Ursäkta, jag har fått hicka. Sen köpte min mamma på Lindex en sån här topp. Och jag har en sån här grön, en sån här rosa och en sån här lila nu då. Och lila passar bra till hösten. Och det är, ser ni hur den är liksom, ska vi se, ursäkta mig. Så silke på den här sidan, på framsidan. Och den har en liten ficka där. Och på baksidan så är det bomull stretch material. Så den är liksom halv så att säga. Och jag älskar de här typerna, alltså de är jättefina. Och vanligtvis så kostar de 149, men min mamma köpte dem för 89 kronor, så hon köpte typ så här tre. Det var allt jag hade att visa. Tack för att ni kollade på de här halvvideorna, eller den här halvvideon. Ja, men lämna någonting i kommentarsfältet. Lämna någon så här tutorial du vill se med liksom hår, hur man använder plattång eller locktång eller sminkvideo. Lämna någon fin kommentar eller någonting. Ha det mycket.